Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Välkommen till Let Me Know-podden. Idag mitt i vimlet på Birger Jarlsgatan, mitt i Stockholm. Och där ska vi ta reda på varför kommer alla hit idag? Och vad är det de vill? Och hur ska vi kunna förklara allting för er som sitter hemma i stugorna just nu och hoppas på mycket mera Let Me Know. Vi står utanför biografen Sita som är den, om inte den äldsta, så en av de äldsta biograferna i Stockholm som fortfarande finns kvar. Och här har det funnits massor genom åren. Men framförallt så började den här biografen med att heta Rita. Och sen var det porrbio. Och då bytte man namn till Sita. Och det är det namnet som nu Folkets Bio som äger den här anläggningen har tagit fasta på. Men vi ska varken titta på porr eller på djupsinniga franska draman. Vi ska nämligen prata om Kiss. Och varför befinner man sig en lördag eftermiddag här? Vi ska helt enkelt gå och fråga en i vimlet här. Följ med. Så att den första frågan blir ju, vad gör du här? Och vad heter du? Ja, jag heter Johan Forsell och det är min första gång som jag är på ett sånt här evenemang. Jag är Kiss-fan sedan 77 ungefär kanske. Ja. Och kan du förklara för de som inte är i Stockholm och som aldrig har varit på en sån här grej, vad är det här? Vad går det ut på? Och framförallt, vilken tjusig tröja han har. Den har jag köpt hos Mr. där. Ja. Herr fotograf. Herr fotograf. Ja. Jag ska inte slita av det kläderna. Nej, det behöver du inte göra. Det är ingen fara. Nej, men jag som sagt jag har inga större förväntningar alls så, för jag har inte varit på något sånt här, men jag har ju lyssnat mycket på Alex och tycker att det är intressant och att han är rolig och så. Så att, Men vad kan man berätta för oss som inte har varit här? Vad är grejen och vad har du för förväntningar framförallt? Nej, men just idag så är väl det att det här är väl en av mina favoritepoker egentligen i Kiss historia. Just runt Alive 1-tiden så. Ja. Så att hur ska du kunna förklara för en som inte har varit här? Vad är det som går igenom ditt huvud? Vad är det som bultar? Är det 1975 som bultar? Eller är det det är väl 74 till 78 ungefär mest så. Även om jag kanske gillade mest under tiden på 80-talet egentligen, när jag var i den åldern. Så. Men nu är vi ju inte i den åldern. Nu är vi inte i den åldern. Tyvärr. Nu är vi äldre. Så jättefint. Tack ska du ha. Ja, men tack så mycket. Ja, och huvudschemat eller huvudpunkten för idag, det är den här unga mannen som heter Alex Bergdahl. Och jag undrar, varför gör man en sån här grej? Varför går man på en bio och ställer sig och pratar om saker som hände 1975? För det har vi lyckats lura ut. Det ska handla om 1975. Det tycker jag är väldigt vackert av er att ni har klurat ut detta. Jättefint. Varför vi gör det? Ja, men det är för att vi vill ju se Kiss på storskärm. Det har vi ju ända sedan tidningen Poster när var det Anders som skrev om att de hade visat Tokyo 77 på någon bio där. Och ända sedan den dagen har jag drömt om att se någonting med Kiss på storskärm. Och när någon nu säger till att jag har en storskärm här i Stockholm,
Vill du komma och visa upp grejer så vill jag det. Och sen så vill det komma någon och titta. Ja, det vill det tydligen det också. Ja. Så det är därför vi gör det. Kiss på storskärm. Så det är det man ska förklara för dem som... För vi har gjort och haft ett reportage om Glickman Marks, Stockholm. Och så inser vi att det är så många som inte vet vad det här är för evenemang. Det är 4:e gången det äger rum med dig. Och vi har försökt förklara, men ingen förstår. Så att jag undrar... 5:e till och med. 78, Gene Simmons, Animalize Live, tillbaka till 74. 5:e gången. Ja, och du säger inte ens jag har kommit. Nej, och då har du varit på alla. Ja. Men fortfarande, hur ska man kunna sälja in konceptet? Här går det inte att förklara för den som inte begriper, som vi brukar säga. Men jag tror det handlar om att när man kliver in här i sal 1 om en halvtimme lite drygt, så finns ingenting av det utanför. Ingen A-kassa, det finns ingen Trump, det finns inga krig någonstans och så vidare. Det finns bara denna salongen i 3 timmar. Och i den salongen har vi bara roligt. Vi tillåter oss att ta ett steg från livets jävligheter och tillåter oss att vara 12 år igen och få lov att bara tycka någonting är så vansinnigt jäkla roligt och i grupp, för allting handlar om att göra det tillsammans. Man kan sitta själv på YouTube och titta och ha sig, men det är inte alls samma grej som man sitter hundratals människor i en salong och bara älskar det. Det finns någonting i den andan, det finns någonting i luften då som vi tillåter oss att njuta av de 3 timmarna här. Sen går vi ut igen och så tvingas vi fortsätta gå till jobbet och betala hyror och ha oss och så vidare, men det är då. Men här inne, då är det bara vi och då är det bara kul i 3 timmar. Jag är alldeles tagen. Det är klart vi ska göra det. Om en halvtimme. Tack Alex för att du gjorde mig 12 år igen. Det är en makalös känsla. Det ska ni veta, kära tittare och lyssnare på Let Me Know. Och som sagt, det finns de som har varit här väldigt, väldigt länge. På konserter, då kan man få vänta i veckor innan man får komma in. Men idag så är det någon som har varit här ända sedan säkert jättetidigt i morse. Vem är du? Ja, jag heter Erik och en rocker som bor i Huddinge och älskar hårdrock och framförallt Kiss och Alex Bergdahls föreläsningar. Det är makalöst. Hur skulle du förklara det här för de som aldrig har varit här och inte förstår någonting? Varför man tar en lördag eftermiddag och bara är här? Ja, man får lyssna på Kiss och man får lyssna på oraklet som pratar om saker som man inte får reda på vart som helst. Han sitter på väldigt mycket info, den mannen, som inte går att få tag på Åhléns skivhandel eller sådär. Hur mycket man än vill alltså. Exakt. Ja, det är ju makalöst. Han bjuder på fina bilder och anekdoter om rockbandet Kiss. Vilket är väldigt kul att lyssna på. Och man får lära sig en hel del som man själv inte har en aning om. Och som de själva knappt vet om. Nej, de vet ju inte så mycket. Men det är ju en annan historia. Bra sagt Ja. Erik. Och det här är Erik. Han är fullständigt skogstokig. Men han fyller år imorgon, så grattis på förhand från mig till Erik här också som fyller år imorgon. Jag ville bara säga det. Förlåt att jag avbröt. Fortsätt nu. Vi var nog klara just nu i alla fall. Tack ska du ha, Erik. Och som sagt, grattis till att bli så gammal imorgon. Så Tack. Det blir. Och gästerna, de bara dundrar in här. Och det här, ja, en del av er känner till Ronny Lundell med tillhörande flickvän. Jajamän. Och då frågar jag dig, och nu får Ronny inte säga så mycket. Varför är du här och vad är det du förväntar dig ska hända? Jag är här mycket på grund av Ronny, men jag tänker också att det ska bli jättekul att höra allt om 1975. Och jag hoppas att det blir jättenördigt. Alltså ju mer konstiga detaljer desto bättre. Konstiga parkeringsböter, konstiga böter som har 74 till exempel. I love it. Sånt. Så du är lika mycket nörd du som alla andra här? Ja, jag tror det. Fast jag är inte lika kunnig.
men du är på väg. Vad har du att säga, Ronny? Jag hoppas likadant. Nördigare desto bättre. Ja. Sen hoppas jag att vi får se någonting vi inte har sett förut. Och, Det skulle förvåna mig dock, men det blir spännande att bli så. och för de nu som inte vet någonting om det här, hur ska vi kunna förklara den här happeningen för dem? De sitter hemma just nu, tittar på det här och tänker, vad är det jag missat? De missar nörderiernas nörderi. Alltså det är julafton för nördar. Det är, man måste vara här för att förstå. Så det är inte bara så att man får sitta i en bio i mörkret och titta på en farbror som pratar en stund och sen så får man se en film och sen får man gå hem. Det är till stort sett det, men med massa bonus kan man säga. Massa kärlek. Det är trevligt. Ja, så att det blir spännande att se vad det blir. Coolt. Ja. Kul. Första gången som jag träffade den här mannen, det var 2016 i Trollhättan. Då Var det första gången? Ja, då var det nämligen så. Då hade jag otrolig ångest för att jag skulle få kompanistryk från 300 Kiss-fans. Men det fick jag inte. Jag fick kärlek av 300 Kiss-fans. Inklusive den här mannen. Som är... Jag heter Johan Kihlberg. Och varför är du här idag? För att ni är här. Sen hörde jag att det var någon föreläsning också, så det var ju en bonus. Någon farbror, va? Ja, farbror Alex. Ja. Och hur skulle du förklara den här happeningen för folk som aldrig har varit på en sån? Vi har försökt att förklara själva, men det går inget bra. Nej, men det här är ju en magisk Kiss-afton. Eller? Jag vet inte hur jag skulle kunna förklara det. Kiss-dårar ses på såna här ställen. Det kommer bli magiskt. Och är det här istället för att vi går på konsert? Eller Ja, också? det här är ju det är en plus liksom. Eftersom vi har inte så mycket Kiss-konserter att gå på längre. Nej. Men jag tror det kommer bli mer och mer såna här grejer, tror jag. Ja. Kiss Army Sweden måste ju kliva in och göra något stort konvent, va? Eller? Vi får framföra det till fanclubspersonerna. Ja, jag ringer han sen. Ja. Men då vet du vad som gäller. Men du har varit på alla utav de här förevisningarna. Nej. Men en del. En del. Ja. Ja. Har du speciella förväntningar nu? För det är 1975. Ja, det är ju live 75. Jag har nog störst förväntningar på just den här. Speciellt om det visas lite balla bilder och videos och sånt. Det är ju aldrig fel. Nej, för historien kan man väl. Ja, jag var i alla fall 13 när skivan kom. 14. Ja, Du var lite yngre. inte mycket. Men du tog ju vid sen i alla fall. Men då är det närmaste som vi kommer. Att det är en Just nu. Ja. Men jag tror det kommer bli mera konvent och så vidare med konsertinslag. Säger då Johan Kihlberg och har kikat i sin kristallkrona. Ja, jag har eventuellt en grej på gång. Det är lite för tidigt att nämna nu. Du vill inte berätta det för lyssnarna och Men det tittarna? var en kompis som påminner mig om att nu i december är det 25-årsjubileum sen Union var här första gången. Och där känner vi något. Kulick, ja. Jag pratade med Bruce häromdagen om han kanske ville komma över och hitta på något. Vi får se. Och då är frågan, vill ni träffa Bruce? Klart ni vill. Då kan det ju hända någonting. Vi får se vad Bruce säger. Ja. Det är upp. Bruce, ja, det är upp till han. Tack i alla fall, Johan. Tack för att ni finns. Och det här är ju då, kommer vi fram till att det här är herr Glickman och att det här är herr Marx som står till vänster. Ja. Och vi har ju precis nyligen pratat med varandra. Vi hade en podd, eller en vlogg som släpptes igår, i alla fall svensk realtid. Hur är förväntningarna nu? Just nu är förväntningarna som vanligt att vi är 20-25 minuter sena hit. Jag och Josef skriver till varandra varje dag, eller varje gång. Vi ska här senast kvart över. Och sen så slutar det med att vi står här nu 20 i och vi har fortfarande inte gått in i salongen. Så att, det är lite så här sportkänsla. Ja. Springa det sista nu. Ja, men då är det känsla i alla fall. Ja, men det kommer bli skitkul. Det är ju redan fullt i foajén och det är 20 minuter kvar. Och där är extra biljetterna, eller? Ja, lite roliga gäster där. Josef har fixat och trixat. Ja. Har du något, Josef, att tillägga till Petters? Nej, men det är samma. Liksom, vi gillar att plåga oss själva lite. Man ska vara lite stressad.
när allt annat har gått smidigt så ska det vara liksom svida lite när det väl är dags. Ja, och det är ju utsålt på riktigt. Exakt. Ännu en gång. Ja, är det lite kaxigt att ha utsålt varje gång? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte om det är det. Vi får låta er få komma in i salongen och göra era grejer. De är i alla fall arrangörer, de här herrarna. Dagens tröja. Känner ni igen loggan lite? Den påminner om någonting annat som vi har sett här. Lite varumärkesintrång sådär. Trevligt varje gång. Lite grann i alla fall. Ja. Nej, men lycka till, grabbar. Tack. Kul att se alla här. Utsålt för 50 gånger i rad med Glickman Marks på Sita. Vi börjar inte med jultradition. Vi har varit här varje december i Stered i 50-tal. Vi ska ha lite annorlunda upplägg idag. Vi ska att det står 2 fluor där borta på hörnet. Som precis har släppt ett spel. Hur många har det här spelet? Okej, hur många har spelat spelet? Hur många har vunnit spelet? Okej, många förlorar här inne. Nu har det gått drygt 2 timmar och vi har varit med om någonting helt fantastiskt som ett antal människor har förklarat. Vi är kvar på Sita och här så är det en person som har en fantastisk tröja. Ser ut så där. Och det är dagen till ära. Och så undrar vi helt enkelt allra först, vad heter du? Jenny heter jag. Och vad är det du har fått vara med om nu? Ja, men det är ju magi som vanligt. Alltså, vi är ju så hängivna alla vi som är här och alla inblandade från er till Alex som står på scen med sin passionerade kunskap och ja. Men kan du tänka att det finns folk som säger att jag har ingen aning om vad ni snackar om när ni pratar om de här grejerna på Sita? Och hur ska man kunna förklara det för någon? Vad är det de missar? Du har berättat om passionen och nästan religionen. Ja, men många har ju det på sitt eget håll så det gäller nog bara att när man pratar med att man liksom kopplar ihop det med deras egen passion för vad det nu kan vara. Alltså det kan vara frimärken eller Taylor Swift. Så liksom så finns det oftast forum där de samlas. Ja. Det här är vårat forum, våra familjer. Och du ser fram emot nästa forum och nästa hallaballong. Ja, visst. Du sa de att det skulle vara ett extra litet forum för de mest nördiga. Är du mest nördig? Ja, det vet jag inte. Det vill inte jag avgöra om jag är. Men jag bor ju inte här uppe så det kan vara lite svårt att komma upp så liksom. Men jag får se. Ja. Är det något du skulle vilja berätta som jag inte har frågat dig om nu? Jag vet inte. Nej, men så ser livet ut ibland. Ibland vet man inte. Nej, och så det enda jag vet är att det här är bland det bästa som finns. Ja. Och du är alldeles salig och kommer gå här. Ja, man får träffa er också. Det är trevligt. Och bakom kameran så har vi ju Marco Rovinen. Självklart. Tack och bock. Ja, tiden har gått. 2 timmar har gått. Vi är alla saliga och vi undrar förstås vad den här extremt kända hårdrockmusiken har att säga efter 2 timmar av extas. Ja, det är ju fantastiskt. Man får tacka Ace Frehley, Peter Criss, Gene Simmons och Paul Stanley. Ja. Det är originalet. Originalet är alltid bäst. Och det svänget som vi hörde Peter Criss köra ikväll på konserterna från 75, det var ju liksom... Jag tror inte Kiss hade blivit mycket tack vare Peter Criss sväng som det är. Men givetvis, alla bidrar ju. Ace fantastiska solon. Jag menar, Pauls sång, gitarr, Genes bas, allt det liksom. Ja.
allt är på plats och det är också anledningen till att alltså, jag hade inte börjat med musik om det inte var för Kiss och många andra hade inte gjort det heller. Och det har aldrig funnits ett band som på det sättet, både musikaliskt och visuellt, vilken show liksom. Det finns ju fortfarande idag. Det är ingenting som jämförs med det här. Det är därför vi håller på. Gamla gubbar och samlar vinyler och... År efter år. Ja. Och det är väl det här kanske vi skulle vilja se som några Kiss-atarer 2027. Ja, det är ju det här man vill se. Inte några jävla fantasimonster som flaxar med vingarna. Liksom. Det kan de lägga ner direkt. Men om de gör en riktigt cool show som baseras på det här gamla, då gör det här. Det må jag säga. Är det Marco? Har du någon fråga till Marcolin här? Nej. Han är... Marcolin? Messiah var det väl? Messiah Marcolin. Så tror inte jag vet vad du heter. Ja. Men, och vi vet ju efter... Har du kvar Kiss-fanservice? Om jag har kvar? Jag har kvar grejer fortfarande. Telefonsvararen. Kan jag ringa och lyssna på Gene som snackar? Ja, du kan. Som jag gjorde om och om. Ja, du kan ringa till samma telefonsvararen. Men det kommer vara dåligt med svar. Det kan jag bara säga. Ja, okay. Men... Svarar du om man ringer till dig då? Det kan hända. Och jag kanske till och med har den rösten. Det tonfallet. Det är märkligt. Du får prova. Jag står i katalogen så det är bara ringa. Så att, men tack ifrån Sita. Och tack. Messiah Marcolin. Rock on. Till rakning och en person som säkert är jättekänd. För att det sägs att antingen så är det här min storebror eller så är det Alexander Bergdahls storebror. Vad har du att säga om det här? Och framförallt, vem är du? Jag skulle säga kanske själsligen eller intressemässigt så har vi åtminstone bröder på stort sätt. Det är ju Kiss givetvis som är en stor del. Mitt namn är Magnus Röjtedal. Jag är kulturminnesspecialist och arkeolog. Jobbar på Statens fastighetsverk. Tycker om att prata om fornlämningar. De fornlämningarna som vi förvaltar. Ja. Sen tycker jag om att skriva och prata om vin och mat. Vilket jag har gjort i 20 år. Sen är Kiss ett stort kärlek till att det är väl det första bandet så där, som blev, man kände det blev sitt eget band någonstans på 80-talet. Det här låter lite grann som att man tar Anders Tegner, slår ihop honom med mig och med Alex Bergdahl, då får man dig. Ja, kanske lite grann så. Jag minns så uppskattar jag väldigt mycket att lyssna på olika poddar, läsa mycket. Ja. Och det är så kul att ta del av andras nörderi. Där någon har tid att verkligen gå in och titta på saker. Ja. Men när det gäller rent Kiss här nu idag. Vad hade du förväntat dig och vad fick du? Ja, men jag fick nog precis vad jag förväntade mig egentligen. Jag har sett Alex ett par gånger innan. Och man får gå tillbaka till ett år, i det här fallet 1975. Man får nörda ner sig i det. Man får Alex bild av det. Och det som är så kul med Alex är att han är så duktig på att fånga upp små detaljer som egentligen kanske är ganska tråkiga i sig, men bygga en historia runt det. Och han är en väldigt duktig berättare. Vilket gör att man lever in i och man känner sig att man är på plats och med där. Och som den här fantastiska konsertfilmen från januari 76. Man önskar att man var lite äldre ibland. Nej. Bara ibland. Ja, för då får du istället det här tilltalande skröplighet. Kroppen som blir mer och mer... Ja, men där är jag redan. Men inför det här, hade du läst på någonting? Jag tänkte som den nörd som man är så kanske man vill vara extra påläst. Eller kom du helt tom i huvudet? Nej, tom kom jag inte. Jag visste ju ungefär vad han skulle prata om. Så att jag hade framförallt lyssnat in mig på skivorna från den här perioden. Alltså Dressed to Kill, Alive. Som jag visste någonstans att det skulle handla en hel del om. Men jag kanske inte läst på specifikt om detaljerna om året. Ja. Det sägs ju nu, eller man sa det inne på föreställningen, att man skulle ha något ännu nördigare inom kort. Är du den här ännu nördigare som kommer att armbåga dig in på den här puben för att få vara med om det här nördiga? Jag ska absolut försöka. Jag tror att jag tillhör en av dem som vill vara en av de här nördiga i alla fall. Jag tycker det är väldigt kul och det är intressant. Så att, och jag djupdyker det gärna ännu mer. Vad härligt. Tack så hemskt mycket. Tack själv. The party's just begun, we'll let you in.
Ja, kvällen är inte slut. Det här måste vi utreda. Det sägs nämligen att den här mannen är antingen min storebror eller den här mannens storebror. Och vi måste reda ut det här en gång för alla. Vad säger du, Alex Bergdahl, föredragshållare? Är det här din storebror, min storebror eller båda storebror? Är det här radio eller? Det här är video. Du syns. Nej, det blir nog bådas, va? Ja, vilket ju är lite lustigt med tanke på att vi inte är släkt. Ja. Nej. Vad är vi? En brother with another mother? Exakt. Så att, men nu fick vi liksom äntligen se. Nu får vi äntligen se alla tre samtidigt. Så vi får ju liksom avgöra. Vem är lik vem och varför? Vem är Ozzy och vem är Benny Andersson? Ja, vem är Björn och vem är Benny? Vi får väl se. Ja, Alex Bergdahl, var det här sista turnén? Min sista turné. Jag har ju sagt det eftersom jag har ett riktigt jobb också. Och nästa år kommer det riktiga jobbet att påverka min vardag ganska mycket. Men jag är redan bokad att köra denna föreläsningen på 2 andra ställen. Och nu fick jag ytterligare en grej här. Ja. Så att, men som turné betraktat, ja, jag kommer inte göra jättemycket nästa år. Men jag kommer göra några stycken för jag tycker ändå det är roligt. Men jag kommer att behöva fokusera på andra delar av livet lite. I ett års tid ungefär. Jag ska bygga ett nytt bibliotek. Eller inte jag. Många ska bygga ett nytt bibliotek. Men jag är i allra högsta grad inblandad i att inreda sånt. Så inte sista gigget. Men vi glesar ut dem lite. Less is more. Då blir det Return of Alexen. Det var faktiskt en i Klippan som ville jag skulle göra en Dynasty-grej efter detta. Jag blev lite pepp på det, för Dynasty, där kan man ju prata i 8-11 timmar något sånt, för eftersom det händer så jävla mycket på det året. Så vi låter inte grisen rakas riktigt ännu, men till slut hamnar vi i Säffle. Det handlar helt enkelt om att pressa på den här stackars bibliotekarie Alex. Men jag måste ju fråga, om det nu är så att de hör av sig från bruksorter långt ifrån civilisationen, visst kommer du då och kör? Jag åker direkt. Jag tänkte väl det. Tack ska ni ha. Tack ska ni ha. Alla bröder. Och tack ska ni ha. Det var roligt att få komma fram.